好。Igen. Va? Jag kan inte säga att det är så illa, eller hur? Ni två turturdukor kommer att älska nästa grej. Jaså? Okej. Okay. En kollega tipsade mig om ett ställe mitt ute i ingenstans som enligt honom ska vara en vildmarksidyll. Den gamla tysken som äger stället, han är lite skeptisk till att låta oss sova där, men ni känner mig. Jag tar inte ett nej för ett nej. Men vadå, varför var han skeptisk? Mm. Mestadels borde han vara på tyska, prata dålig engelska. Han fortsatte att upprepa orden släkthus. Det är inte viktigt. Det viktiga är att han gick med på att låta sova där. Ja, får vi köpa pannlampor någonstans då? Pannlampor? Ja, om det är ett släkthus. Ja. Han satt långt inne. Det finns en historia. Det hela började med. Jag fick höra. Det var en bonde som var ute och gick. Han plockade svamp. Den är det du får hitta på. Nej, allvarligt då. Han var ute i skogen. Och de växer överallt. Så du hittade en sån. Så han gick och knaprade på de här rackarna. Åt väl en 30-40 stycken. Sen började du snurra, vet du. Du blir ju helt... Du ser ju grejer. Börja... Vänta, Stefan. Hur är det? Jag går vidare, ja. Ja, gör det. Det känns som att vi har gått hur länge som helst. Älskling, jag sa till dig att du skulle gå in de där skorna innan vi åkte på den här resan. Jag vet inte vad jag ska göra åt det nu, mina fötter gör ju ont. Ja. Hej! Hörrni! Jag tror vi är framme vid tyskens hus. Ska jag ta din väska? Nej. Hur ser det ut? Nej, jag vet inte. Jag ser inte riktigt. Okej. Okay. Hur är det med... Ja, hon har lite ont i fötterna, stackaren. Okej. Okay. Nej, det går över. Det är inte bara att gå i skogen, man. Nu är du säker på att vi har kommit rätt? Det ser rätt övergivet ut. Jag tror det. Men han är väl här någonstans då? Ska vi inte bara vänta någon minut? Han kanske dyker upp. Testa igen. Micke, jag fixar detta. Hallå? Stefan? We will just stay there a few nights, then we will be gone. Geldbitte. Okay? Geldbitte. Geld. Yes, yes, sir. Yes, one minute, sir. Danke. Jag glömt pengar, okej? Okay? Ring en tant. Stefan, kom igen nu. Det här är en... Sir, look. Look. Huh? Quality. Nein, nicht scheiße. Yes, gold. Did you like gold? Micke? Stefan. Okej, jag kommer fixa det. Jag köper en ny till dig så fort vi är tillbaka, okej?
Det här känns inte okej. Så fort vi kommer tillbaka. Gold. Ja. Yes. Thank you. Hosta. Yes, yes. Fan. Vad fan var det? Vi borde vara där när som helst. Jag hoppas verkligen det. Mina fötter är ännu värre nu. Jag står bakom att jag har massa blåsor. Hör nu. Jag tror vi är framme. Äntligen! Men jag då? Vem det? Va? Det är jag som hittar den här geniala platsen. Nej, vet ni vad? Sisten fram. Laga all mat. Bip, bip. Jävla pajas. Ser ut som att det blir du som lagar mat. Vi får se. Hem, ljuva hem. Varför är jag inte förvånad? Du gick med på att spendera några nätter mitt ute i ingenstans. Ja. Och gissa vad? Här är det. Snälla, Stefan. Säg att det här är ett av dina dumma skämt. Älskling. Vi har faktiskt inte sett insidan av den. Kan vi ta en chans? I värsta fall kan vi du och jag sova utomhus. Eller på dass. Kom nu. Det blir bra. Ser det här som en ny upplevelse eller någonting? Det gäller ju bara några dagar. En ny upplevelse? Den gamla tysken är ju uppenbarligen blind eller något. Gråstar. Men ni såg ju hans hus. Han säger säkert till alla att han bor i ett slott mitt ute i skogen. Är hans bästa vän? Lord Bartholomew? Tjäderhönan, Charlemagne. Det är inte kul! Nej. Du! Ja. Alltså, det är hennes första erfarenhet av vildmarksliv någonsin. Ja. Alltså, det där rinner av. Låt mig bara kallna lite. Ja, för fan. Det är ingen fara. Det är lugnt. Men du har en jävla besynnerlig förmåga att hitta märkliga platser. Ja, det... Oregano. Oregano. No. No. Nej, okej, vad fan. Nej, den är ju...
Ska du ha mjölk? Ja, tack. Du, förlåt för igår. Ja, huset, och han hade ju reklamerat det som ett slott. Tack. Nej, inte riktigt vad jag förväntade mig. Om det får dig att må bättre så kan vi städa och fixa. Ja, som vi ska bo kvar här så måste vi ju det. Hur länge ska vi... Ja. Vi... Alltså, vem lumpen och allt den. Sen med stel hela kroppen. Det inte varit. Hike! Ja, kanske är det faktiskt. Långpromenaden igår, så jag lyste med. Ja. Men du är mycket sämre form än vad jag trodde. Skärp dig. Du har ju fan aldrig varit i bättre form. Nej, tack. Jag måste ha luft. Han behöver bara skaka av sig lite. Han vaknar. Jag svär. Alltså, det var... Det är okej. Vad glaset var... Du. Det var inte han mardröm. God natt. Stefan, du kan det med teknik. Kan inte du hjälpa mig? Klart jag kan. Tekniknörden till undsättning. Hur kan jag stå till tjänst, madame? Den bara dog. Det går inte att starta den. Okej. Okay. Jag kommer över. Ska vi se... Har du tappat den eller något? Nej. Nej. Ingenting, den bara slutar funka.
Ja. Den är ganska varm. Va? Funkar den? Fixat. Var säkert bara värmen. Ja, förmodligen. Tack. Ja. Konstigt. Yes. Jag har startat den här 13 000 gånger. Bara flimra. Skitsamma. Jag fattar fortfarande inte vad som hände igår. Tror du att det här kan ha någonting att göra med det som hände hans mamma? Hon har aldrig haft något problem med det förut. Nej. Det som hände med henne, det var helt annorlunda. Det här är någonting annat. Jag tror att det är någonting med den här platsen. Han har varit så konstig ända sedan vi kom hit. Du vet ju själv hur morgonpiggen brukar vara. Men nu, klockan är över 12, han har inte ens lämnat sängen. Inte alls likt honom. De där märkena. Han skulle aldrig göra så mot sig själv. Ärligt talat. Jag tror att det är någonting med det här huset. Den där dörren. Jag försökte öppna den. Men det gick inte. Och jag kan svära på att det var någonting som hördes där inifrån. Kom igen, Jess. Du kan inte mena allvar. Han är helt säkert bara enormt stressad. Han vet inte vad han gör. Han... Men tysken... Den gamla tysken har säkert gömt sin hembränningsapparat där inne. Och där har du orsaken till att han inte vill ha oss här. Om det får dig att må bättre, så skulle vi kunna se om vi kan öppna dörren. Ska vi se om vi kan hitta någonting att öppna den med?
här? Nej, nej, vi behöver någonting så vi kan vända, vända. Gud, du skrämde oss. Micke, vad är det? Micke, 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 Micke! Micke! Snälla, säg något. Micke! Är du okej? Är du skadad? Har du ont? Jag mår bra. Vad ska du med det här till? Jag vet inte. Kom igen nu. Är det någon mer som jag vill? Hos Vanja. Nej. Det är dags att sova. Åtminstone för mig. Följer du med? Jag är faktiskt inte så trött än. Jag är nog öppet att ta det till. Ja, självklart. Sov så gott. Ska vi köra en runda till? Ja, vi spelar en runda till. Jag vet inte vad som hände. Jag ska bara dricka kassvatten. Okej. Det var säkert bara en olycka. Stefan, kan inte du stödja upp här? Ja, jo. Det fixar jag. Jag menar inte att ställa till något. Det är lugnt. Det är inte ditt fel. Det är nog inte det. Jag ska bara få hjälpa Stefan och Stan. Det kommer jag lite nu, okej? Okay?
att jag aldrig skulle skada dig. Förlåt mig, älskling. Micke? Micke? Har du sett Micke? Nej. Jag trodde han låg och sov med dig. Nej. Va? Yes. Vänta. Micke! Vänta. Du, det är lugnt. Micke! Vi hittar honom. Micke! Andas. Micke! Han är här någonstans. Micke! Hej! Hej du! Jag kan inte! Han har varit så konstig. Jag kan hålla på att bli som sin mamma. Jag försökte intala mig själv att han var trött och slutkörd efter allt jobb. Men du har ju varit med. Du såg ju allt blod och hur han skar sig själv utan att känna någonting. Struptaget. Vi hittar Micke. Det kommer bli bra, okej? Okay? Sen drar vi härifrån. Micke! Micke, är du här inne? Micke! Micke! Flytta på dig, flytta på dig! Yeah.